Lite fullt, va? Så ja, då drar vi mot Elmia. Syns snart. Ja, men vad gör du? Vad gör du? Ska du börja bereda? Jag vill inte ens lämna Luleå för fan. Ja, där är man på G. Skönt som fan. Äntligen får man lämna Luleå. Det var ett tag sen sist. Så får vi väl se om man ser några feta bilar där. Ja, jag hade också typ velat dricka. Men jag vet inte. Så jag tror att jag är nykter och stödkör istället. Street Royalty. Ja. Jag har ingen aning vart jag är just nu. Va? Och jag är svinträtt. Därför måste jag få med sovbrillorna. Men det är sjukt jävla bra väder. Det kan jag säga. Kolla på det här. Vad var det så? Nu ska jag jaga er med kameran. Vart är vi då? På riktigt? Jukkasjärvi. Men du snackar skit. Fel håll. Det borde väl du veta, då har vi varit med hela resan. Ja, jag har ju sovit hela resan. Frida, vart är vi? Jag vet inte. Jag går nästa mellan. Har du sovit? Ja, ja. Jag kunde gå och filma där inne istället. Jag har ingen aning om vart vi är. Men det lär väl märka. Jag känner i alla fall på snö här. Ja, det är fan gräs. Jävlar. Då har vi inte samma. Ja. Nej men seriöst, vart fan är vi? Nu blir jag fan irriterad. Jag har ingen aning hur långt vi har kvar till Jönköping. Men det är en bit. Ja, vi hörs. Ja, vi är inte alls framme. Ni ljög ju för mig. Men det är sol här. Alldeles strax. Eikon ska köra. Nu ska vi få dricka pilsen här. Fy fan Eikon. Fy fan, du ska bara köra jävla till 9 imorgon bitti. Jag vet inte, jag kör på jävlar. Det är skit då. Vi är i Moose Park. Här äter man mos. Det är fan älgpark. Det här finns en massa älgar. Sommar. Jag sa att vi, han skulle fan inte få dricka på den här resan. Kommentar på det då? Känns det bra? Är det trångt? Ja. Jajamän, i den här ladan. Vad hör du? Ha? Hört alla djur? Nej. Nej. Bara stanna typ här någonstans. Packa ur. Packa ur? Ja. Så fan vad skönt. Packa ur mina jävla ben i mina ben. Ja, då är vi äntligen framme. På bondgården. Där. Där är vårat hus. Där. Va? Av dem hyr vi. Där. Och Emil, han ska bo där inne. Med typ korna och allt möjligt. Han är ganska dött nu. Jag vet varför det är inga djur ute. Det är fan minusgrader. Han fryser igen. Fryser ihjäl menar jag. Va? Det är du som styr upp där. Nej, inte vågar jag. Han kommer misshandla mig. Är du nöjd att du fick en säng? Ingen bäddsoffa som Emil sa. Vad gör ni? Ska jag sova en där eller? Men jag har fan inte sovit. Jag har fan sovit hela huset. Jag kan ju för fan gå ut och mjölka kossorna och göra lite nytta. Jag har sovit till och från bara. Till och från? Ja. Du har ju haft den jävla jackan och ansiktet för fan sån här tröja.
Okej. Kanske. Jackan var han sitter på krysset. Då snöar på altanen, nu kan vi sitta där och grilla nu. Jag gav myggen en. Ja, det var jag som gav myggen en. Nej, vi måste använda en sån där. Kolla här speglarna. Grind. Nu jävlar får man ju filma huset, inte fan kommer jag ihåg det sist. Jag kör fett där. Jag har fett ont i knät. Det är trappet, det där som man i skallen. Jag var så jävla smal. Jag kommer inte heller ihåg att trappan var sådär. Ytterdörren var sådär smal heller. Hur fan har du gjort när vi har varit full? Jag vet inte, vi löste det bara. Nu ska vi gå ut och utforska huset. Jag sa du att det var vi som var här? Kolla, det är ju för fan takhöjd som är här. Nej, fan. Va? Det här? Det är ett litet krypin där jag ska ta med mig någon, du vet, ikväll. Då kan man krypa in där. Ja, ska vi försöka ta oss ner här? Nej, först ska vi kolla här. Tre sängar. Förra gången var det bara två. Då låg Beppo där och jag låg där. Och här är stor jävla torn. Jag ska kolla. Ja, en rulle, men du får inte skita upp hela. Nej, men jag tänker inte mycket rulle. Nej, en. Dusch! Med två. Ja, just. Vi måste köpa handduk. Nej, vi får åka och handla. Jag hade velat duscha innan vi åkte. Jag känner mig som ett tecken. Det kan ju inte göra. Det är ju ett. Hallå. Försöka se mitt könsorgan. Mitt könsorgan kan bli känd. Aj. Hallå, aj, mens. Mitt knä. Åh. Vad är det här för någon? Ja, det är det. Åh, vad står det här? Bara nakan, då kan vi lite grann åka och handla. Eller? Glad påsk. Nu är det ju dags att sova. Nu är vi bara lägga av bilen så. Nej, men duscha. Ja, men duscha då. Fan vad nice. Ska du ha gulligare, va? Tror jag med någon gulligare? Springbar. Tror jag med någon gulligare? Nu? Ja. Mm. Här är köket, öppet spis, ja. Åh jävlar, just det, samma jävla skit som förra gången. Ja, här, man bryter fötterna på den där. Nu är det barstolen kvar. Kolla, de har ju kvar korna här. Fick ja. Vad par gjorde det då? Har de inga tjurar? De har inga horn. De är kor. Nej, vad säger det är kor. Har du tjuren? Kommer du ihåg förra gången vi var? Då var de svinsmå. De där. Då grillade vi där. Ja, men det var sån här minikor. Den heter. Fölkor. Kall, ja, det är nog kall vad det heter. Kobebisar. Kobebisar, ja. Vad ja. Var det med det? Vad fanns soffor? Den satt vi ju typ sönder. Skinnsoffa. Danska vägen 13. Skitnice. Ja, jag vet inte riktigt vad man ska säga. Det är en GPS som visar det. Förutom att, ja, här har vi din fotöj. Kom upp till dig där. Uff, du är skinn. Skinnpall. Och så vet du, den här är skönare än den jag har i bilen. Det är allvarligt. Och det här är väl kanske inte det. Ja, då ska vi börja rulla snart mot... Vad fan är det här? Så, mot... Ullared. Fan, jag är så jävla slut. Trött. Jobba. 18,5 timme i förrgår, 15 timmar igår, och sen bara, de här bara, är du redo om 20 minuter vi hämtar dig? Jag bara, okej, skitnice, typ. Så att, ja, nu ska vi få storhandla. Alkohol har vi, men, kolla här. Jävla spegeln. Ja, alkohol har vi, men vi har inga lakan, inga handdukar. Och jag var jävligt smart, ja. Jag tog ju och packade väskan, fast den är tom.
Så att jag har bara en tandborste med mig. Jag tänkte att man får gå i år på Ullared istället. Nya tröjor, byxor, kallingar, allting. Ja. Så, alltså jag kan inte gå upp för den här trappen. Så jävla ont i knät. Jag vet inte vad jag har gjort. Men, ja, vi får höras vid sen. Hej, hej.